slår denna mage. Stoppa några pers som du ser så att... Fläkta vete. Jag kan pera mage. Pera och mirrors. Och pet. Ja, resist pera på mage. Jag tror inte det här. Fläkta vete. Gick han? Shieldwallar du? Ja, det gjorde jag. Och fall. Yes, jag fick ju upp honom. He's done! Ja, så ingen charge, det är perfekt. Nu går vi mage. Det går. Jag måste jaga priest här. Okej. Ah, nice. Okay. Nu tar vi honom. Nu tar vi den i stjärten! Ah, fuck. Jag har ingenting här. Eller inte, jag blev clearad after range for mage. Jag kör lottar och ingenting. Det var en himla. Mage kommer att försöka se sen. Jag ser att han ser. Silence of mage, den är priten. Det är chippat. Tell them what I hoped would be impossible. Impossible. Det är chippat på den, ja. Bara att läpa bror, om blir fjärd efter det. Jag har re-shippat 8 gånger och sånt, ja. Det kan man säga. I are dead. Kanske inte. Ja, oh, vad fan var det där? Jag hade ju reflekt uppe. Aj! Negrion! I agree. Mind playing on väggen, I love it. Stoppa den shippen. Shit, deep jag out. Lever! Nu blir jag chippad. Full chippen ju. Ja. Ah, shit, jag drink it om 20 sekunder, bro. Perfekt. Fortsätt snurra, så det är fan solution. Priesten går runt, det är lugnt. Så bara, jag har blivit lite. Åh, oh, silence ras Ivo, direkt! Jävlar. Han missade CS. Mer mage! Men nu. Ah! Nej! Nej! Jag har bara väl om 2 sekunder. Aaaaaah! Tänker ingenting, det är perfekt. Jag hade inte tänkt, nice. Det är lugnt. Nu tänker jag. Ja men, den där eller? What I hoped would be impossible, impossible. Priesten får ingen mana, nu är han helt jävla ond. Ja men också. Fuck. Ingen ny! Va? Som är fel, träffa inget! Det här är det största jävla gamet någonsin. Nej! Oh shit. Bror! Bror! Jag måste hålla på lite. First aid! Bandage är fan bra. Ja, men kan han, alltså han fearar från typ 40 yards, men jag kan inte få in fear som jag stod i honom. Så kommer Chris att vara mana burnar. Ska mana burnar som mage på det. Ja, han blev CSA. Skydjarna. Noval. Jag har inget mot det här. Va? Kring bara. Mage är fan mig helt jävla om. Nästan. Fjärda. Så min mus till TP, sensorn är skithög. Ja, vad skönt. Älskar den här saken, det är skithög. Fjärda. Mage har blockat för mig. Så min sens till TP. Det är lugnt bro, jaga. Jag har det, jag har mana. Nu kör vi. Packa liv, packa liv, packa liv! Tänk packa liv! Packa priesten. Yes. Rack. Silence of mage. Mana på den här mage, mana på den här mage! Kom här! Nej, jag blir CS-ad. Men snälla ha inte dispers. Snälla ha inte dispers. Jag tror han drog inte mana. Men dörra, dörra! Kom här, dörra! Ja!
vad ska de göra liksom? Vi har taktiken, så vi vill inte spela tills vi vinner. Fuck yeah!